År 2022 anmäldes totalt 4272 våldtäkter mot barn. Och mörkertalet är ännu stort. Vi är många som knyter näven och undrar vad vi kan göra för att få stopp på det här. Dagens gäster har tagit saken i egna händer och idag ska vi få höra om deras resa. Välkommen Patrik Sjöberg och Sara Nilsson. Tack. Vill börja med att säga tack för att ni tog er en tid. Vi har legat varandra i luppen. Oh. Eller jag har varit i luppen i 2 år nu. Liksom, ja, det är 2 år typ. Ja. Och jag förstår ju verkligen er hektiska vardag. Ska vi börja med att presentera er? Patrik Sjöberg. För de som inte vet så har jag hållit på med lite idrott förra våren. Lite? Jag hoppar lite höjd upp. Och tagit rekord och sånt? Ja. Jag har en historia själv att ha varit utsatt som barn. Och har jobbat med barnrättsfrågor i snart 15 år. Dumpen som den ser ut idag skapades för lite mer än 2 år sedan. Mm. Och det är väl vårat sätt att försöka dra vårat strå till stacken. Mm. Och du säger så som den ser ut idag. Hur såg den ut innan då? Alltså vi började med att vara aktivister på Facebook. Mm. Startade en grupp som snabbt växte till 30 000, 40 000, 50 000. Vi försökte på gammalt manér att mejla riksdagskansliet, kontakta politiker. Vi försökte påverka. Mm. Det enda svaren vi brukade få var tack för att ni visar intresse. Vi fick ingen konkret tillbaka. Vi löser det sen. Typ. Ja, det är liksom, det var helt uppenbart att politiker var inte intresserade. Det, barn går inte att sälja liksom, i politiken. Det är ointressant. Mm. Och i samband med att vi började och synas och höras så tyckte inte Facebook om oss. De släckte ner våra sidor. De satte mig i jail och när jag kom ut så satte de Sara i jail. Så att det var liksom, mm. Vi kände att vi behöver ha en egen plattform. Och där så föddes idén Dumpen. Mm. Och Sara, hej. Hej. Och du kom in i bilden för ungefär 2 år sedan. Ja, alltså vi började ju samarbeta och sen så startade vi Dumpen. Mm. Jag är ansvarig utgivare för sidan. Och jag sitter i bil med herr Sjöberg 24/7 nästan. Mm. Mm. Och din historia då? Alltså jag var väldigt destruktiv som tonåring och hamnade i både missbruk och övergreppssituationer. Mm. Och det har ju kostat mig jättemånga år. Väldigt, väldigt många år. Men det har också gett en insikt om att barn ska inte växa upp så. Det går inte att köra med den här manjana-mentaliteten att det löser sig nog imorgon. Det funkar inte, utan det här är någonting som vi måste ta itu med nu om vi inte ska ha en befolkning som växer upp och är traumatiserad. Barnen är ju de som ska ta över samhället. Mm, verkligen. Och de ska inte växa upp så som vi har gjort. Absolut inte. Mm. Och då tänker jag så här. Den historien man har med sig, gör den det lättare att ha en förståelse för det som händer barnen? Eller är det liksom tvärtom, tror ni? Mm. Det kanske var en konstig fråga lagd. Men alltså, är det lättare att man ha förståelse och ta saken i egna händer, inte bara på det sättet ni gör, men att man aktivt liksom jobbar mot, nu pratar vi övergrepp mot barn, än att man inte gör det? Alltså vi lever ju, eller vi har ju den uppfattningen att gör något, sitt bara inte och knyt näven i fickan. Mm. Ställ inte upp på den här liksom några hashtags på Facebook att vi och bara så här. Gör man någonting så ska det bidra till en förändring. Ja. Ja. Och det har vi känt att det är väldigt lätt att just hoppa på de här trenderna på Facebook. Och bara de sista 10 åren har det varit en uppsjö med olika goda saker. Som då folk, de köper ett gott samvete när de hoppar på en sån grej. De vill inte göra någonting. Jag vill i alla fall... Jag fick inte den starten på mitt liv som alla barn borde få. Jag har själv kört mitt eget race. Mm. Jag är 58 år nu. Mm. Inser att jag inte kommer få ett normalt liv. Det enda jag kan göra det är att försöka
och ändra den utvecklingen. Att barn ska fan ha rätt till en riktig uppväxt. I vart fall upp tills de är 18 år. Sen kan de få balla ur själva och göra bort sig. Men det ska inte vara sådana yttre påverkningar som det tyvärr finns nu i samhället. Känner du att du har läkt dina sår? Läkt är ett ord som... Alltså man blir väldigt fattig på känslor när man växer upp som jag gör och som många överlevare då känner. Mm. Vi funkar inte riktigt likadant som alla andra. Och det har tagit mig 58 år att inse att fan, jag fick inte chansen. Jag hade inte liksom de rätta förutsättningarna. Och sen kan många tycka, ja, men vad fan, du satte världsrekord och du har varit med i OS, du har gjort det och det och det liksom, och du har tjänat pengar. Alltså det där är inte något värt om jag tittar tillbaka. De här mardrömmarna och de demonerna jag lever med, de får jag ha tills jag trillar av, tyvärr. Du själv då? Vad känner du att du, alltså i allt det här, får du, känner du att du är klar med det gamla eller får du... Så klar med det, jag vaknar varje morgon och mår faktiskt bra. Men sen kommer vi till situationer där saker och ting dyker upp igen och där man märker att oj, här var det inte riktigt vissa som vi möter då, till exempel vissa av de här männen som vi möter ute med dumpen, de river upp en dy i botten så där, och så kan man må lite så där, men det är ju ändå inte dåligt, men ja, vi sitter oss på självklart, och det gör ju att man inte riktigt kan leva utan att faktiskt veta om att okej, jag lägger min livstid på att göra skillnad, för så här ska det inte vara. Kan vem som helst bli pedofil? Eller bli kan ju kanske vem som helst, men kan vem som helst vara det? Alltså det finns ju forskning som säger att det är allt mellan 5-10% utav världens befolkning som har den störningen. Det har man väl kommit fram till nu då, att du föds till detta, att du har en störning. Sen är väl inte forskningen så stor som den borde vara. Det är många antaganden, det är många behandlingar som är baserade på alltså bara spekulationer. Det är inte bara pedofiler heller som förgriper sig på barn. Nej. Det är ju, vi stirrar oss gärna blinda på pedofiler men missar hypersexuella och andra som har andra störningar som förgriper sig på barn av andra orsaker. Det är just därför vi inte kallar dem för pedofiler. För det finns så många orsaker att förgripa sig på ett barn. Det är inte bara pedofiler. Så vad skulle vi kalla dem då? Vi kallar dem för gäddo. Ja, med gäddo. Gädda ger ju sig på sin egen sort. Ja. De lurar, offrar och... Gädda är en ganska bra beskrivning på de ligger i vassen och lurar på sitt offer. Och det gör de här individerna. De ligger verkligen och lurar på sitt offer när de hittar en svag individ, svag men alltså någon som de känner att här finns det utrymme att attackera. Då hugger de. Okej, intressant faktiskt. Jag tänker så här, om vi går igenom då lite grann. Man kanske inte ska, det kanske blir som att avslöja hela upplägget och så där. Men hur går en, låt oss säga någon som blev, någon gädda som blev fångad här i Malmö här om veckan. Hur gick den grejen tillväga? Hur gör ni liksom från första? Alltså, vi hade ju en som stack ut som jag då märkte ganska tidigt att den här påverkar Sara på ett mycket större sätt än de flesta. Och det var ju den här snubben som vi fick kontakt med. Det var han i Malmö. Ja, han fick kontakt med honom och säljer då grejer på nätet. Han kunde då fixa Molly, han kunde fixa cola, tjack, han kunde fixa röka, han kunde fixa allt. Det där började väldigt konstigt. Han tog kontakt med en av våra fiskare och ville köpa sex. Och han ville betala då antingen med grejer eller pengar. Då liksom. Och han började väl 5 på morgonen och vid 9 på morgonen tog Sara över. Och det gick väldigt snabbt. Och i och med att Saras bakgrund har handlat om droger och missbruk så blev det en väldigt rå och... Jag har ju träffat så många av de här männen. Ja. Jag har ju träffat massor av som dem. Som har påsen liksom. Ja, men så det blev en repris från mitt tidigare jag.
Och när vi sitter på Stortorget i Malmö och han frågar om jag vill göra mitt 14-åriga alter ego då. Ja. Vill, kan ta, tänka sig att ta knark via spruta. Då kände jag att jag gick sönder. Då gick jag sönder inombords. Då var det liksom, det blev för mycket. Men man måste ju hålla ihop ändå. Mm. Det måste man göra. Och sen... Alltså, själva hur vi då kommer fram till att vi har ett möte med personen, det kan ju vara väldigt olika. Mm. Vissa har vi fiskat på ett år och lärt känna personen och liksom stött det väldigt långsamt. En del som den här i Malmö då, han var klar så där vid, jag tror vi skulle träffa honom vid ett-tiden på Centralen i Malmö. Vi kände direkt att det här är ju, i och med att polisen inte... Han bokade hotellrum också som han skulle ta med barnen till. Ja, precis. Men polisen är ju inte pigga på att komma ut och hjälpa till på grund av att vi då är ett fiktivt barn. Det finns alltså inte, brottet kan inte fullbordas för det finns inget barn. Men vi tänkte den här gången då att, ja, knark och... Han visar att, genom bilder att han har stora mängder, ja, också. Då tänkte vi att det här kommer polisen i alla fall vara intresserad av. Mm. Men nej, det blev en bizarrt samtal som jag fick lyssna på där Sara försöker förklara då att vi ser gärna att ni kommer ut och träffar honom. Vi har bra bilder, vi har liksom i text, vi har på bilder vad han säljer. Och vi har väldigt bra bilder på honom själv. Sara erbjuder sig att skicka bilden till polisen under samtalet. Och då säger polisen att nej, vi vill inte ha några bilder. Vi vill ha ett signalement. Okej. Okay. Vad menar du med det? Ja, alltså, hur ser han ut? Och så försökte en gång till, men vi har ju jättebra bilder. Nej, vi vill ha liksom... Men det lämpar inte det som signalement, en bild. Alltså, det klockrenaste signalement som finns. Ja, det blev ju då, ja, ovalt huvud, rakat på huvudet, öron som är ganska normala, konstiga ögonbryn, lite ljusaktig hyn, fast han kanske då är från Libanon eller sådär liksom. Alltså det blev sådär diffust. Mm. Och de menar på att jo, men vi, i och med att vi inte ser detta som ett brott än, så går vi hellre på ett signalement. Och det där är någonting som jag tänker då. I Sverige så har vi liksom det så kallade phishing eller brottsprovokation. Ja. Provokation. Det får man ju inte göra. Ser de erat... Ja, vi får ju så, göra det som privatpersoner. Privatpersoner får... Polisen får inte göra det själva. Okej, okay, så det är så det är. Ja. Där har jag lärt mig någonting helt men nytt. Men sen är det ju inte dugligt som bevis ändå. När man använder sig av brottsprovokation så är det inte dugligt. Men mycket av det som vi gör är ju bevisprovokation. Mm. Att vi utger oss för att vara barn, de kontaktar oss. Mm. Då är det bevisprovokation. Och det får lov att använda som bevis. Mm. Okay. Ja. Men det finns ju vissa uppfattningar av oss som är absolut helt fel. Vi tar inte kontakt med de här vuxna. Vi leder inte in dem i något samtal där vi försöker lura dem. Om det inte är så att vi har fått tips. Om inte vi har fått ett tips från ett verkligt barn. Då kan vi ta över en konversation och då kan vi alltså anspegla mer på saker. Men vi behöver inte söka upp de här männen. Det räcker att vi reggar ett konto här nu och när vi är klara efter en timme så hade vi haft en 100-150 män som då har skrivit allt ifrån hej älskling, skicka dick pics, runkvideos, hur mycket tar du, hur gammal är du. Liksom, så du, enkelt har men de den här vetskapen att de tror att det är ett barn. Liksom. Ja. Alltså det eller spelar så, egentligen ingen roll. De träffar ju barn på... Ja. Alltså han i Malmö då, den här som då saluförde sina droger. Det här har jag gjort innan, det förstod jag. Och det kom fram då, efter han hade sprungit iväg, så kom det fram då en liten tjej som var då 14 år som berättade då att hennes väninna står runt hörnet här. Hon har varit med om exakt samma sak med den här banden, den här killen. Han har då försökt lura i henne knark och försökt liksom närma sig henne. Och hon skämdes, hon vill inte prata med oss och hon vill inte anmäla till polisen. Och det här vet ju de här männen om. Det är liksom... Det är ju det som är problemet för de här barnen. Alltså, att man berättar ju inte. Mm. För man tycker själv att det är ens eget fel att man har gett sig in i leken. Då får man leken tåla. Och oavsett om polisen försöker pressa en till att berätta. Men berätta? Nej, absolut inte. Man berättar inte. För att man känner så stor skuld och delaktighet i det.
Att polisen snarare blir en fiende. Ja, lite så. Jag, medan ni satt och berättade hela den här med historien där i Malmö, mannen i Malmö, så känner jag hur jag liksom... Och så, här. Så jag måste ju kasta iväg frågan till er. Hur påverkar det er känslomässigt? Det är kanske en dum fråga, men jag måste ändå få ställa den. Hur påverkar det er känslomässigt att stöta på de här männen gång på gång på gång? Alltså de är ju olika tillvägagångssättet. Vi kan dela in dem i olika faktorer. Han i Malmö, han visste ju jag ju kommer att bli aggressiv. Och han hade ju väldigt kort stubin. Ja, han gick ju igång direkt. Liksom. Han har ju inte sovit på några dagar. Han har ju dömt liksom, för våld flera gånger. Sen så lever han i den miljön då. Så att risken att han kanske hade på sig en kniv eller något vasst föremål var nog ganska stor. Så att det gäller ju att hela tiden ha ett lite säkerhetstänk. Jag förutsätter ju då när jag är med så kommer han säkert förmodligen klappa till Sara först. För ja. Det är liksom det enklaste för en sån snubbe. Så att jag försöker väl alltid hitta liksom ett avstånd där jag kan liksom hinna och göra någonting. För det är ju så, vi får frågan, är ni inte rädda och vi ska få stryk? Mm. Alltså, nu är det någonting som de har gemensamt, att de är väldigt korta. Alltså de är under medellängden, va? Alltså det är killar som är 1,65, 1,70. En spel kan man säkert ta, ja. Men sen alltså så blir det inte mycket mer. Det har vi liksom tagit i beräkningen att okej, okay, en smäll kan jag ta liksom, men jag tror, så vet jag att Patrik är där. Jag tror vi svenskar, jag tror vi har varit så jävla pacificerade under så många år så att alla är så rädda. Fan, en smäll kan man väl ta, det är väl för ett sånt här ämne. Verkligen. Alltså kan man skydda ett barn genom att ta en smäll? Definitivt. Oh. Herregud. Det innebär liksom en veckas läkning och sen är man på banan igen, men för ett barn så är det så många år. Mm. Det är så många år och så mycket, det är så många som dör av de här barnen. Hur klarar du av att hålla lugnet då? Speciellt i det där läget? Nej, Malmö var ju inte sådär jättelugn. Nej. Då var jag ganska arg faktiskt. Mm. Det var mycket vrede i det där. Lite för mycket till och med. Men sen kommer ju sorgen. Ja. Sorgen över att det kom ingen polis. Det kom ingen för att rädda de där barnen som faktiskt är i riskzonen och blir utsatta för den här mannen. Inte nu heller. Mm. Det kom ingen. Inte nu heller? Alltså, inte nu heller, nej. Vi pratade om det innan vi kom hit faktiskt. Vi spelade in en egen podd. Mm. Och jag har ju en dotter på 23 nu. Jag menar, det kan ju gå väldigt snett i uppväxten. Väldigt snabbt. Jag menar, min dotter... Nu hade hon ju väldigt trygg och säker uppväxt, men jag menar, hon hade kunnat ta ett felsteg i 12-årsåldern, 13-årsåldern. Mm. Hon hade kunnat vara den här tjejen som står på Malmö central och pratar med en psykopat som ska komma och hämta henne. Det, alltså, vi måste förstå det, att det är inga barn som är skyddade från den världen. Och det är inte ens felsteg. Och att stå nu då och märka att ja, det räckte inte att vi då ringde och sa att han ska då träffa ett barn i sexuellt syfte. Och vi plussar på med knark. Nej, det räckte inte. Vi ringde tre gånger. Men jag måste ändå. Ja, men precis, jag måste ändå gå tillbaka lite grann. För jag vet inte om jag överhörde det här, men mannen i Malmö, det blev liksom inte, det gick inte vidare det här. Jo, på morgonen efter ringde polisen. För då insåg man ju vem han var. Ja. Och att han faktiskt är dömd ett antal gånger, bland annat för våldtäkt av en man. Han har utpressning av samma man då. Utpressning av samma man, ja. Han har injicerat narkotika och misshandlat två flickvänner, grovt dessutom. Han har tagit sig in hos en man och misshandlat honom och pressat honom på pengar. Så att han har ju... Han har fått den här bilden utav oss, han har ju bara, ha, är det han den jävla idioten, han är igång igen. Ja. Då hade de kunnat stoppa detta. Ja. Men man jobbar ju tydligen inte så. Det hade varit bättre att de hade gripit honom än att vi hade konfronterat. Det hade varit betydligt bättre. Ja. Mm. Att få det här ansvaret, eller att tagit på er det här ansvaret, ger ju också negativ klang, tyvärr. Där det finns människor som tycker att ni går för långt, att ni är liksom, att ni tar lagen i egna händer och sådär. Vad känner ni kring den? Alltså det var väl mycket skriverier här om året? Alltså det har varit skrivet från hela tiden. Från start, så, men... Vi har ju märkt det nu, vi ställer ju upp då i debatter, vi ställer upp i intervjuer, vi ställer upp poddar där vi förklarar oss. Och
Vi har ju märkt, vi har ju konstaterat det nu, 2 år efter vi startade, att det beror på okunskap. Det är mycket lättare att dra på dem här. Ja, ni är en lynchmob. Men de som man de som man inte pratar om, det är ju faktiskt de som blir lidande av det här. Vi har ju Linn till exempel som tog sitt liv för ett år sedan. Hon blev våldtagen första gången när hon var 9. Hon hade så många förövare, den här flickan. Hon blev våldtagen först som barn och sen har hon blivit destruktiv och blivit våldtagen gång på gång på gång. Hon tog sitt liv för ett år sedan. Vi har lilla Linn som tog sitt liv för 10 år sedan. Hon hoppade framför ett tåg för att en nätpedofil pressade henne på bilder. Så att Jenny, Linn, det är Mario, det är Simone, det är Michaela. Alltså det är en så lång lista av de här maskrosänglarna som har gått bort, som inte kan föra sin egen talan. Föräldrarna är helt knäckta. De kan inte ofta föra sin egen talan heller, utan det är väl Jennys mamma och Linns mamma som är ute och slåss mycket. Men så att vi har ju kontakt, alltså vi är ju 170 personer tror jag, i Facebookgruppen. Mm. Vi har ju kontakt med både överlevare, vi har överlevares familjer som då, de förstår ju precis vad vi sysslar med. Men, alltså, farliga, man visar inte upp det farliga, utan man visar solskenshistorierna. Åh, det har gått jättebra för den här personen. De sidorna visar man upp. Mm. Ungefär som att man skulle visa upp rökare, gamla tanter som har rökt i 90 år, som har klarat sig utan konsekvenser. Det är inte de man visar upp när man pratar rökning, utan för att visa hur farligt det är så visar man de som får cancer redan tidigare. Vi får höra då att låt myndigheterna ta tag i detta, låt polisen ta tag i detta, låt domstolarna ta tag i detta. Då ska man veta att ungefär 4% utav övergrepp på barn får en fällande dom. Anmälda. Anmälda. Ja. Och det finns ett mörkertal som är extremt stort. Det är bara 20% som blir anmälda. Det här då med att samhället ska ta hand om offren. Alltså vi har ju medlemmar som barn som har väntat i 10 år för att få traumabehandling. Det är inte så att ett barn som blir utsatt direkt slussas in i värmen och får hjälp. Nej, det barnet börjar med att få problem i skolan, ätstörningar, sen självskadebeteende. Mm. Accelerera till missbruk, och allt annat. Självmordsförsök och självmord. Det är ju så illa, kön är så långt. Och det där möter vi varje dag i våra grupper. Vi har ju tröttat på det här nu, så vi har ju satt upp en medlemsförening. Ja. Mm. Där våra medlemmar då, där medlemmar betalar en årsavgift på 250 kronor. Och nu är vi snart uppe i 1000 medlemmar. Ja. Och vi har fått lite donationer också, så snart är vi uppe i 350 000 kronor som rakt av ska gå till behandling till de här barnen. Ja, jag betalar behandling för dem, för att det går inte som vi har det idag. Ja, för jag tänkte precis ställa den frågan, vad behöver samhället göra för att skydda dessa barn? Och vi är inne på det lagliga, vi behöver ju... Alltså om vi ser till vården, ja. Det är som att skulle du vara i Sälen på sportlovet och så bryta benet. Det som händer är att de gipsar ditt ben direkt när du kommer in på akuten. Och sen så blir du kallad igen och tar bort chipset och sen får du gå på lite rehab. Och så är du okej i benet. Mm. Men de här som då utsätts för grova alltså våldtäkter som då både har skador i fysiskt och i själen. Nej, då blir det så här, ja vi får vänta och se då, för det är kö nu in till BUP, det är kö in till behandling, det är kö överallt. Det är ju inte bara de som behöver vård, utan det är ju även anhöriga som då får leva i det här. Leva i det. Vi har kontakt med massa familjer som då har ett barn som kanske är självmordsbenäget. Mm. Alltså det krossar hela levandet. De ställer väckarklockan varannan timme och går upp och tittar till barnet så barnet inte har rymt ut genom fönstret. B har tagit sitt liv. Och går upp dygnet runt, hålla koll på barnet. Det trasar sönder hela familjen. Ja. Men vård finns knappt att få. Ja. Så att vi behöver vårda och vi behöver förebygga. Vi måste liksom lära oss att förebygga sexualbrott. Precis som vi förebygger brott i trafik eller förebygger miljöns skull eller sjukdomar. Vi går ju inte att vänta på att tumörer växer sig stora och starka. Hastighetsbegränsningar. Vi har ju 30 km utanför skolor för att vi vet att går det för fort där så är det ju stor chans att ett barn blir överkört. Alltså vi har överallt varningar som då fungerar för säkerheten. Men när det kommer till barn, det som vi kämpar för är ju att
det ska vara kriminellt att du chattar sexuellt syfte med barn. Även om det visar sig att det är någon av oss som då är på andra sidan. För vi är uppe i 250 plus män nu som vi har konfronterat. Ingen av dem hade en aning om att det var en vuxen person som han har suttit och chattat med. Ja, de utgick från alltså, att det kommer liksom in i hans medvetande efter några sekunder han börjar prata med oss. Men det är bara 10-20% som vi har kunnat polisanmäla. Ja. För det är inte ett brott. Men försök till kontakt med barn i sexuellt syfte är inte ett brott. Märkligt. Ja. Ja, alltså det är väldigt märkligt. Är det. I den andra kriminella världen så är det ju förberedelse till rån, förberedelse till mord, förberedelse till försök. Liksom, det räcker att hitta en rånarluva så är det ju liksom väldigt nära att det är förberedelse till rån. Men de här männen, de kom ju undan med att säga att nej, men det var ju ett barn jag hette med. Och barn berättar ju inte själva, så att det är ju så få som faktiskt blir anmälda. Mm. Hur fungerar samarbetet med polisen då? För jag kan ju tänka mig att ni har ett antal nummer i fickan. Ja, vi har jättebra samarbete med väldigt många poliser. Landsomfattande? Inte i Kalmar. Alltså, nej, Kalmar inte väl, Kalmar. Nej, inte Kalmar. Kalmar är värdelösa. De tar inte emot anmälningar efter klockan 5 på en fredag. För då släpper de inte in folk på polisstationer. Inte rörande barnpornografibrott i alla fall. Det är liksom inget akut som händer efter klockan 5. Så alla som vill råna och mörda i Kalmar. Stick till Kalmar. Kör det efter klockan 5 på fredagar. För då funkar allting. Ja, det är lite skämt kanske, men tyvärr har vi haft dåliga erfarenhet med polisen i Kalmar där vi har bett om hjälp. Mm. Men oftast så funkar det väldigt bra. Alltså vi ringer ju aldrig i onödan, för det gör vi inte. Nej. Och det vet ju de flesta poliser om, att vi ringer. Vi ringer inte i onödan, utan när vi ringer så är det för att vi har någonting. Vi har ju nummer som vi kan ringa där. Om vi känner att det finns att det är möjlig fara, att det personen har övergreppsmaterial i sin telefon. Det är väldigt många poliser som, alltså många skyller på polisen och klagar på att de inte gör något. Det är våra politiker som har missuppfattat hela. Det är inte polisen. Alltså, de ger inte polisen möjligheter att faktiskt jobba med de frågorna som ska jobbas med. Och så länge inte politikerna tar sitt ansvar så är det jättesvårt att någon annan ska göra det. Det är jättetråkigt när man pratar med polisen, den här lite uppgivenheten. Mm. Den är nästan lite sorglig att istället för kämpa glöd och verkligen brinna för att göra någon skillnad, så känns det lite grann som att man har gett upp många gånger. Att ja, okej. Och det är tråkigt, för det är absolut inte vad som behövs idag. Men om vi går åt andra hållet då? Får ni mycket anmälningar på er? Och jag kan ju tänka mig då framförallt för dessa män som ni, eller gäddor. Ja, det har vi. Var det 51 eller vad var det? 51 gånger är vi anmälda till justitiekanslern. I och med att vi har utredningsbevis så går det ju. Det är kanske svårt för folk att förstå riktigt vad det handlar om, men det här förtal, det gäller ju inte på samma sätt när du är ett mediehus som vi är, som likadant som Aftonbladet, Expressen eller vad det nu är. Utan de får försöka stämma ansvarig utgivare. JK har ju lagt ner 51 anmälningar. Ja. Och den faller ju på dig då? Som I så fall så får de köra ett enskilt åtal. Men om jag får förstå det här rätt, så att jag försöker så här få en bra koordination i mitt trötta huvud här. Men du är ju journalist. Nej. Eller skribent, eller vad är du från början? Skribent, vad är jag för någonting? Jag har jobbat som fotograf och jag har drivit städbolag och jag har missbrukat och jag har gjort massor på saker. 100%. Men jag tänker då som ansvarig utgivare, så har du någon titel då som de liksom kan gå på? Alltså jag är ju ansvarig utgivare. Ja. Känner du att du har fått hot på dig? Ja, massor. Och hur liksom ter det om sig? Dessa alltså, ja, det är att de ska. På hennes huvud, det var på en jävla konstig summa var det. 580 000. Ja. För den som knäpper henne. Ja. På grund av detta? Ja. Men är inte det lite skevt? Alltså, jag tänker så här, vem skulle sätta en sån? Är det någon av förövarna då? Som, ja, alltså? Det är väl någon som, men de blir ju inte nöjda, de här männen. Alltså, vi har ju väldigt klart för oss att de här som vi träffar, som vi då lägger upp på dumpen, de har ju detta som livsstil. Det är alltså deras stora problem när vi är klara med dem, det är ju vad de ska göra
i sin privatliv liksom, under dagarna. För de sitter och sexchattar 24 timmar om dygnet. Så det, är ju det blir liksom en livsstil för dem. Så att vi ser ju att de dyker upp. För att några av dem dyker upp igen. För att det går inte att sitta på jobbet och inte ha en fultelefon igång som då håller på och matar och försöker hitta då unga tjejer eller killar. Men hoten är nog inte det fanns. Så de har ju alltså en... Ja. Det är precis som folk som håller på med som har becknarluren och... Men kriminalitet, det är exakt samma sak. Vi tog en här i Södertälje där polisen, vi fick hjälp av polisen. De körde ju kapp på honom och då misstänkte de att han hade slängt ut sin lur. Ja. Så att de bad ju oss att köra samma sträcka då. Så vi körde ju fram och tillbaka den här sträckan, det var väl fan någon kilometer. Mm. Tills de då hittade, då hade han en becknarlur uppstucken i sätet innanför liksom, så de tog ju dem en halvtimme att hitta den. Och den vägrar han öppna också. Nej. Men det finns ju en ny lag nu som säger att du får ju med kraft, polisen får ju använda tummen eller ögat liksom för att få öppna telefonerna då. Mm. Yeah. Och just i det fallet, han åkte på grov vapenbrott också, så han har väl säkert ett ont öga till oss, för inte bara att han åkte på barnporrbrott, så åkte han även på grovt vapenbrott. Så det fanns ju liksom andra tendenser också, kan man ju säga. Men brott och straff då, om vi går in på just den grejen. Alltså när det gäller straffmätningar och sådär för dessa förövare, den är ju liksom minimal. Mm. Ja, alltså... Alltså den är låg. Ja, det är ju en av frågorna vi jobbar stenhårt på också. Vi läser ju allt som går att läsa om hur det funkar i andra länder. Och vi gör även studiebesök. Vi var i England i några veckor och träffade organisationer som jobbar med våra frågor, samma frågor. Och vi vill ju bilda en uppfattning och en opinion att det här är inte cykelstull vi pratar om. Det är inte simpla tjuvar som liksom, utan det här är människor som förstör liv. Gång på gång på gång. De kommer ut, återfall, de kontaktar barn. Vi måste hitta ett sätt att förvara dem på ett sätt som gör att de inte kommer i kontakt med barn. Det är enkelt. Alltså, sen kan den här forskningen som bedrivs då med olika kemiska kastreringar och samtalsterapi, fine. Men gör det när de är under kontrollerad miljö. Det är liksom... Vi har inte råd att skicka ut barn i samhället som är traumatiserade. Mm. Alltså jag... Ja... Jag hoppas du klipper det här, Fredrik. Jag blir så drabbad, det är därför. Jag ber om ursäkt. Vi klipper ju efterhand. Jag blir helt... Alltså jag vill ju liksom bara få smäck. Vissa anser att ett livstidsstraff i form av uthängning är orättvis. Det vill säga att man... på så sätt aldrig får avtjäna sitt straff. Vad säger du om det? Men det här är inget straff. Nej. Det är inget straff, utan det här är ju en skyddsgrej. Det här är ju skydd. Det är ju inte alltså, något, vi gör ju inte saker på att straffa. Det är en helt vanlig artikel. Alltså vi lever likadant som de här personerna som hamnar på dumpen. Alltså jag går upp på morgonen så går jag vänster eller går till höger. Jag går på toaletten och sätter på en kopp kaffe. Mm. Det enda som är skillnaden är att jag väljer inte att trakassera och att försöka komma i kontakt med barn. Det som publiceras är ju deras egna loggar. Alltså vi publicerar ett möte, en konfrontation som de själva har valt. Han har valt att han ska träffa ett barn och våldta. Det är inte någon annan som gjort det. Han har själv skrivit sina egna loggar. Det är inte vi som har skrivit dem åt honom, utan han har själv valt att skriva de här loggarna. Och den här motivationen att liksom gå ut med bild och så här, ID och så. Men vi måste ju se, framförallt så måste vi se att det är helt vanliga gubbar och tanter förvisso, men det var svårare att fiska upp. Men det är helt vanliga människor, det är inte monster bakom en blurrad bild där problematiken är långt, långt, långt borta om man inte kan relatera till den. Helt plötsligt när man inser att det här kommer så nära, där händer i ens eget område, där händer på ens egen skola till exempel, då förstår man också att problematiken är väldigt nära och finns överallt i alla yrkesgrupper. Men när jag tittar då på tal om det, när jag tittar så här, man scrollar igenom i den hemsida och så här, så är det ju verkligen män från överallt i samhället. Ja. Och det är,
Alltså första tanken som man kanske tänker då är att ja, men, jag är ful gubbe, absolut. Mm. Och sådär. Men vi har ju lärare, pastorer, politiker, poliser, tullare, rektorer. Vi har, ett tag hade vi överrepresenterat med lastbilschaufförer. Mm. Och då fick vi kritik då att ni tar bara de lågbegåvade. Punktmarkera dem. Lågnivå på intelligensen. Att de tyckte liksom att det är bara den gruppen ni liksom tar då. Men sen har vi har från alla samhällsskick. Det enda då som vi får kritik för, inte hög kritik, men det är just att vi då inte kommer i kontakt med personer som kanske inte är svensktalande. Varför vi inte då har den procenten. Och fast det säger väl sig själv, tänker jag. Alltså jag vet, ja, vi ja, men vet du, inte. Är inte det chattmöjligheten? Ja, alltså vi har ju tagit kanske 3-4 stycken där man ser då, eller det kanske lite mer då, där man ser att svenskan inte är perfekt. Men det känns ändå lite att... Är det överrepresenterat med svenskar? Ja, det är det du menar. Ja, det är flera som tycker att det är omvänd rasism då, att vi bara tar svenskarna. Mm. Och problemet är att vi kan inte göra mer än chatta. Vi tar ju som sagt inte kontakt med folk, utan det är män som tar kontakt med oss. För att en fråga som jag har fått av våra tittare, jag har ju liksom lite tittarfrågor, ja, som jag har fått av våra tittare, är just den saken du är inne på. Att det är överrepresenterat med svenska medelålders män och kanske lite äldre ändå än bara medelålders. Många är mycket äldre, ja, eller hur? Ja, vi har alltid från. Vi har ju en gräns då, vi tar inte någon under 22. Nej. Men den anledningen är att man är inte färdigutvecklad. Alltså då, åldersspannet kanske inte är så stort då. Fall flickan är 14 och killen är 20. Ja, det är fortfarande ett brott. Mm. Men som i USA då har de ju lagar som skyddar då, fall det är alltså Romeo och Juliet kallar de den lagen då. Mm. Att det kan då vara kärleksrelaterat. Ja, ja. Men just alltså, ja visst, det är ju överrepresenterat av svenskar. Jag vet inte, det kan ju bero på att våra medarbetare, de flesta är väl... Ja, vi sitter ju mycket i svenska chattar helt enkelt, ja, och vi pratar svenska. Och... För det är ju så att det statistiken talar för att det är då mellan 5-10% worldwide. Det har inte att göra med någon nationalitet. Ja, statistiken är ju worldwide, ja, det är inte Sverige. Så att att vi då inte kommer i kontakt med mer, ja, vi har funderat på det. Men det är väl det att de kanske hänger på andra chattar som inte vi överhuvudtaget kommer in på. Tack så mycket för att ni delar med er och sådär. Men jag måste ändå ställa en fråga som kanske är lite halvt jobbig sådär. Finns det någon situation som ni känner att ni bär med er? Jag kan ju tänka mig att ni bär med er de flesta hela tiden. Men finns det någon situation och konfrontation som ni känner att ni kommer bära med er resten av ert liv? Som ni alltid kommer ge som det första exemplet på just min fråga. Alltså det är så många nu. Ja. De första 50, då var det... Alltså 96an. Det är ju ett adrenalinpåslag. 96an. Ja, 96, där visste vi om att han hade förgripit sig på sitt nummer 96. Ja. Nummer 96, där visste vi om att han hade förgripit sig på sitt eget barn. Han ville till och med ta med sitt eget barn till konfrontationen. Där kände jag att det var någonting som gick sönder inuti. Ja, och den har ju då gått vidare då. Han blev ju sedermera dömd. Tyvärr blev han inte dömd för det som han borde bli dömd för. Barnet är så litet så hon kan inte tala för sig. Ett barn i Sverige ska då i förhör kunna då veckodagarna, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, ska kunna räkna till 100. Och så ska jag kunna säga att ja, det hände 23 gånger. Om inte ett barn kan prata på det sättet, då är inte beviset som barnet då inte kan prata för, det finns inte heller. Vänta, kan du säga det där till mig igen, som om jag var 12? Mm. Det är alltså så? Det är så att om du inte kan verbalt vara... som de säger då i rätten, trovärdig. Att du kan uttrycka då att du vet skillnaden på måndag och torsdag. Att du vet skillnaden på en gång eller 70 gånger.
Alltså det finns ju 10-åringar som inte är fullt utvecklade som kan förklara de grejerna. Desto mindre 2-åringar. En 4-åring som alltså där förövaren blev frikänd just för att hon kunde inte specificera antalet gånger och tidpunkter för våldtäkterna. Och så han blev frikänd i hovrätten. Han blev dömd i tingsrätten, frikänd i hovrätten och han ligger på dumpen. Vi har konfronterat honom. Han skulle ju ut och leta nya barn när han släpptes. Men om det finns något tillfälle man minns mer. Det är ju det att det är ett adrenalinpåslag. Nu som sagt, vi har 250 och kanske lite mer som vi ska publicera. Mm. Vi har ju suttit mycket, mycket längre tid där de inte har dykt upp. Alltså det är inte bara det finns de... ett mörkertal där också. Ja, alltså vi har varit på ställen där personen redan har varit där. Han har skickat bilder där han har stått, fast vi kommer inte i kontakt med personen. Mm. Alltså det är ju att sitta i en kall bil i liksom januari. Vi satt på Kolmårdens parkering och väntade på en jävel i 3 timmar. Och det går ju inte igång bilen och det är en bil på parkeringsplatsen som lyser, det ser inte bra ut. Skitskumt ut. Så man sitter liksom och fryser och... Mitt i vintern. Ja, och sen ska man gå ut på toaletten emellan och så. Så det är mycket sånt man kommer ihåg också. Det är mycket... Men när man till slut får upp dem där när man har suttit i bilen 511 gånger och väntat på någon och de bommar 3 gånger och sen kommer de 4:e gången, det blir lite extra adrenalin på slag. Hur blir de då när de... Alltså så här... Alltså vi har ju en strategi, vi går ju på dem verbalt. Din jädda. Ja, för att det har vi märkt då. Folk tycker att vi pratar i mun på varandra och det gör vi av en anledning. Vi vill ju att personen ska stanna. Det ska bli som en strålkastare. Ja, så det blir liksom, man märker ju att man har kanske 30 sekunder på sig. Man får inte få personen att fatta att det här är ju bra, jag ska inte prata med er. Så fort vi tystnar, ja. Då får de tidigt, då går tankarna igång. För det är... Jag menar, det vet ju själv om man ska försöka snacka sig ur en situation. Då måste man ju ha lugn och ro, då måste man säga rätt saker. Om vi står stressade, då kommer ju oftast de här misstagen som inte han ville säga egentligen. Så att det i sig är också en grej som man kommer ihåg, där vi har lyckats ha kvar en snubbe som egentligen borde ha stuckit. Liksom. Tror du att det är en psykisk sjukdom som går att bota? Nej. Alltså den här läggningen? Nej. Du sa ju att man liksom eventuellt var född. Ja, det finns forskning som säger att det är en störning som redan syns i fosterstadiet. Att man då kommer kunna avbryta graviditet på grund av att man ser att den här personen bär på detta. Vi är ju inte där än, men... Men det beror nog på orsak också. Alltså om det är så att man kan, alltså människor kan lära sig att begränsa sina... impulser eller inte, så beror det nog på orsak. För en ren pedofilstörning går absolut inte att bota för någonting i världen. Nej. Nej. Jag växte upp med pedofil. Mm. För mig är det, vi har ju blivit inbjudna till olika seminarium. Vi har träffat forskare, vi har träffat läkare, professorer. Det som jag har som du inte kan läsa det till, det är ju helt naturligt. Jag har varit utsatt för en pedofil. Jag har sett hur en pedofil bete sig, hur en pedofil pratar och det finns inget gott i en sån person. De här personerna som då ber på att vi måste se människan bakom problematiken. Ja, gör det, men gör det i sånt här rum där det är ståldörrar och man placerade väggar. Ja, alltså gör det under skyddade former så att inte barn råkar illa ut. För min förövare, han såg inget fel i det han gjorde och han förgrep sig på vad vi tror i Göteborgsområdet, 200 killar. Liksom. Förlåt, din förövare var en gymnastiklärare? Eller? Ja, han var min tränare och han även då bodde med min mamma i 3 års tid. Och sånt där. Det var ju din styrfar. Ja, det var, ja, han valde ju min morsa för att komma nära mig, så att det är ju så han jobbar. Och han, nu dog han ju 99 eller sånt där. Så han fick aldrig, fick han... Nej, han fick ju inte... För du kom ju ut, Patrik, med det här några år senare, va? Ja, 2010 tror jag boken kom ut. Det är ett gäng. Men det som har kommit fram om just min gärningsman är ju att
Han hade samma historia i Finland. Jag blev kontaktad bara för något halvår sedan av en person som då blev på 60-talet förgripen. Och det nystades upp. Så att det fanns redan en historia i Finland. Han klarade sig, han blev inte dömd. Men han drog till Sverige istället och byggde upp då en verksamhet här i Sverige. Och hade min gärningsman blivit avslöjad i Sverige, ja, då hade han flyttat till ett annat land. Ja, och börjat jobba med barn. Och det är liksom, det är inga konstigheter. Och det måste vi ha klart för oss med de här männen. De finns där barn finns. Du hittar inte dem i åldervården eller ställen där det inte finns möjlighet att komma i kontakt med barn. De kommer ut, får ett sekretessskydd, ja, träffar en mamma med små barn. Flyttar ihop. Hon har ingen aning om hans historik. För det är ofta som de inte får någon information. Varför får de sekretess? De upplever hotbilden. Det är samma sak. Varför sitter de inte på vanlig fängelse? Nej, jag bodde i Brasilien i 7 år. Mm. Och där säger man ju att vi har inte den problematiken här. De blir dömda som andra brottslingar och sen så får de avtjäna sitt straff inne på vanlig anstalt. Och där brukar det lösa sig. Och det är inhumant kanske, men så resonerar de i Brasilien. Den här mannen då som tog livet av sig, det blev ju värsta drevet, det blev ju värsta pådraget. Sådär. Känner ni att det blev stor uppmärksamhet på honom och liksom istället för hans brottsoffer? Ja, så är det ju. Vi pratar ju inte om brottsoffer. Vi, som sagt, vi har en stor grupp på Facebook där vi dagligen är i kontakt med offer och offrens familjer. Det är ett helvete, det är en livslång pina. Mm. Det skriver inte Expressen och Aftonbladet långa artikelserier om. Nej, våra maskrosänglar kommer ju aldrig på några löpsedlar. Nej. Det finns inga löpsedlar. Deras liv är inte värda någonting. Det är liksom att en 11-årig tjej väljer att hoppa framför tåget. Det har väl kommit lite i tidigare. Ja, det har varit lite tidigare. Och Expressen har gjort en fin artikel om Jenny, men annars har det inte varit någonting. Men däremot då, han som då i detta fallet, han hade ju en livslång historia med droger, missbruk. Mm. Han hade blivit av med sitt jobb som han då hade misskött. Mm. 2 positiva drogprov. Han hade problem med sin sambo. När han mötte upp oss, ja, då var han dels påtänd när han kom. Alltså, det är hemskt med självmord. Och det är oftast många olika anledningar. Och det är väl, alltså missbruk är väl ett utav dem. Men det är ju så här hela övergreppssituationen ser ut. Förövare, de tar ofta livet av sig när de blir exponerade. Oavsett om det är polis, om det är släkt eller om det är vi eller vem det sen är. Situationen är väldigt ful. Den är otroligt ful om man bara lyfter på locket. Det är verkligheten. Ja, det är verkligheten. Ja. Den kan vi inte hjälpa att den ser ut som den gör. Det vi kan inte försköna hela bilden utan det här är verkligheten bakom övergrepp. Mm. Tyvärr. Mm. Så ser det ut. Människor tar sina liv, offer tar sina liv, förövare. Men om vi pratar lite då på offer. Ni har ju, är det cirka 250? Vi har nog 10-15 som inte är publicerade. Ja, precis. Vi har haft en lång turné nu där det samlas. Och så, då kan vi ju säga att det är minst lika många brottsoffer. Alltså minst. Ja, minst. Alltså vi har ju statistik som vi kan luta oss åt. Jag har ju föreläst väldigt mycket under de här 15 åren. Jag brukar använda mig av statistik som kommer från USA. Mm. Där i Kalifornien så har första gång straffade pedofilen i genomsnitt 116 offer. Och här i Sverige säger vi att 95% av brotten sker i hemmet av en närstående. Och då är det ett barn som får illa. Den procenten kan ju inte stämma. Att det är liksom 116 barn i Kalifornien och så är det ett barn i Sverige. Givetvis för att vi tittar inte på de frågorna på samma sätt. Nej. 116 offer i Kalifornien, det är ju, börjar ju med grooming på nätet. Få personen att göra sexuella handlingar på sig själv. Skicka bilder.
Alltså det övergrepp har redan börjat på nätet. Mm. Och det där vill inte vi kännas vid i Sverige. Liksom. Förövare utvecklas ju också i sitt förövarskap. För precis som Patrik säger, det börjar någonstans. Det börjar med kontakt via nätet. Det börjar med blottning till exempel. Det börjar med de här småbrotten, sexuellt ofredande. Och det ser man hela tiden, för vi går ju ofta igenom personers domregister då. Och då ser man kanske 2008-2009, det är sexuellt ofredande. När man kommer upp på 2015, då är det våldtäkt. Så att det eskalerar ju. Och då måste man ju stoppa dem. Man måste ju stoppa dem innan de kommer upp i de här jättehöga där de har massor med offer. Alltså våra kritiker säger att ni gör ingen nytta. Ni gör inte någonting. För det finns inga barn som, de som ni då hänger upp på dumpen. De har inte ens träffat ett barn. Alltså de här som vi har träffat, de har ju egentligen tur att de träffade oss, för att det kunde lika gärna varit ett barn som de då våldför sig på och blir våldtäktsman. Så att hur den vrider och vänder på det, de kanske tycker att det är för jävligt att vi står där. Men de kom ju dit för att träffa ett barn. Mm, att det sen inte fanns ett barn, det är ju deras räddning. Och det är det vi vill ändra. Vi var i England i 2 veckor och träffade samma slags organisationer som vi. Och där är det ju sedan 10 år tillbaka snart förbjudet att sitta då och chatta och sexuellt med en person, även om personen visar sig vara vuxen. Mm. Det steget är redan tagit. Mm. Du pratar om att du vill träffa barn och du sexuellt inleder en konversation, ja, då är du rökt. Mm. För du sitter inte och gör det för skojs skull. Nej. Det är liksom... Och där ser man ju i England att de tar ju sådana, står 5th time, 6th time, alltså liksom det bara fortsätter. Alltså de åker in några år och kommer ut och fortsätter med samma sak igen. Är de vardag då? Hur ser den ut? Detta är vardag. Detta är vardag. Ja. Hur länge har du varit så här nu? 2 år, minst? Ja, och det har ju... 1/2 i alla fall. Ja, vi har väl sagt det att vi vill påverka så mycket. Vi vill få in i folks medvetande att det här är ett gigantiskt problem. Det är ett samhällsproblem. Alltså 25% av Sveriges barn råkar ut för ett sexuellt övergrepp någon gång under sin uppväxt. Mm. Och då kan det vara barn som är i samma ålder. Det är liksom, det finns inte så här exakt hur många det är, men vi har inte råd att skicka ut så många barn i samhället. Mm. Det måste få en hejd på det här. Jag brukar använda det när jag föreläser att i skolan så har vi brandövningar en gång varje termin där vi får lära oss, ta till hissen, ta inte den trappan där utan de trapporna där, ut på gården och där vi ser ska ni stå där i klassen och där ska ni räkna in hur många ni är. Alltså, jag kan det fortfarande och jag har inte gått skolan på fan är det, 45 år. Och så tittar man då på hur många har dött i brandrelaterade händelser i skolan i Sverige. Alltså det är knappt mätbart. Men det är självklart, det är bra att barn vet om detta. Men vad vet barn om det här? Varför pratar vi inte om det här som är ett mycket, mycket och allvarligare problem? Mm. Men då tycker våra kritiker att det är bättre att inte prata om det. Låt myndigheterna sköta det. Låt polisen sköta det. Hur många är ni? Ja, kan vi vara? Så vi är nog 60 som är aktiva. Alltså aktiva, alltså. Blandat tror jag. Men sen har vi ju på ytterkanterna som hjälper till också. Mm. Ja. Men kanske 60 med bevakare och på fiskar och så. Sen är det, vi har ju ganska mycket folk som vill hjälpa till. Som känner att det var inte så enkelt. Nej. Alltså, de här som sitter och fiskar, vi har ju en inre kärna som är extremt duktiga. Som då lär upp andra som då kommer med. Men alltså, vi ser ju ett frånfall ganska markant. 2 månader är väl en tid som vissa klarar av och sen så är det... Ja, eller 2 dagar. 2 dagar också. De kommer också in och så bara, nej, så här var det inte. Det här klarar jag inte av. Tack och hej. Det är liksom, du får ju en överdos av dickpics och runkvideos. Och... Alltså ändå sättet till humorn och överleva det. Jag kan ju känna när jag träffar några av de här männen, liksom, jag bara känner att jag kokar. Liksom, vad fan är det som ger dig den här rätten att prata så här överhuvudtaget med ett barn?
som du gör i chatten. Mm. Liksom, har du barn själv, och du har ju de flesta, hur hade du uppfattat det? Ja, det hade jag inte tyckt om. Men när man försöker fråga, varför har du den rättigheten då? Men så att jag bara, så här. Man lockar fram gäddorna, konfronterar dem, och sen så i förhoppning om att polisen ska dyka upp på plats. Mm. Och det händer ju inte alltid. Nej, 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 det gör, alltså, nej, vi ringer oftast inte polisen. Nej. För det är ju inte ett lagbrott. Så att det som blir det här? Ja, det, ja. Ja, det som blir... Ja, vi jobbar ju på en lagförändring, och den kommer ju komma. Om den kommer om ett år eller fem år, det vet vi inte. Men då kommer... Varje klockan? Ja, det är... Kolla. Ja, för vi har en gädda vid tre nu. Halv. Ja, vi kan klippa, okay. Vi kan avsluta, ja. Halv fem. Okay. Förlåt, halv tre. Halv tre, okej. Okay, fem över halv. Ja. Ja. Nej, men alltså, en av de magstarkaste, alltså det finns jättemånga. Jag följer er febrilt och lite sådär. Men det var ju faktiskt en polis för inte så länge sedan. Mm. Alltså hur liksom landar det? Alltså jag vet inte vem det menar utav dem. Vi har tagit tre poliser nu, tror jag. Ja. Fyra poliser. Så det är en var i tjänst. Ja, men jag tänker på en i tjänst här om, alltså för 2-3 veckor sedan. Ja, ja. Eller jag följer ut den. Ja, det var 5 veckor sedan. Ja, i Malmö. Ja. Jag jobbar så mycket så att alltid. Ja, men han jobbar ju på IT. Han jobbar med sådana här frågor. Mm. Så att han var ju väldigt insatt. Han märkte ju direkt att han plockade bort sina kommentarer. Han ledde in det till... Vilken chatt var det han ville... Han ville ha in honom på Snap direkt. Ja, just det. Han ville ha in pojken på Snap direkt. Och sen så satt det på noll bräntid, alltså direkt bräntid. Så att kommentarerna brände, hela konversationen brände med en gång det som han skrev. Ja. Att det brändes upp. Och det där löser ju vi. Bara man är liksom med på det från början. Ja. Att nu är det... Tur som var så var det en erfaren, han kände ju fiskare. Att han måste ju på något sätt jobba med sådana här frågor. Ja. Och det visar sig då att han... Ja. Han är kvar på polisen förresten. Ja. Mm, han jobbar kvar, men han sitter nu i någon källarskrubb nu och jobbar inte med sådana arbetsuppgifter längre. Skamrummet då. Ja. Ja. Och det räcker. För hans kollegorna är nog ganska sura på honom. Facket är väl ganska starka där då, så att snuten vill nog bli av med honom. Ja. Men att det sen inte är möjligt med teknikaliteter, det är en sak. Patrik och Sara, jag hade velat sitta här ett par timmar till, men jag vet att ni har liksom lite fiske att göra. Ja. Så att jag vill tacka er för att ni kom. Ni är jättevälkomna i sinom tid och är fullt upp. Tack för att ni tog er tid, verkligen. Ja, och det blir snabbare nästa gång. Det blir inte 2 år vi jagar. Ja, men verkligen. Och ja, men tack verkligen för att ni kom. Lycka till. Tack.